Ny vecka och jag inleder den tillsammans med Jonas Olavi, allokeringschef och förvaltare på Alpcot. Väldigt roligt att se dig igen, Jonas. Kul att se dig, jättekul. Som vanligt så händer väldigt mycket på börsen. Det känns alltid som det händer extra mycket just nu. Jag vet inte om det är så, men hur som helst, vad skulle du säga, vad är det som styr börsen just nu? Ja, det är väl fortfarande de här bokstavsförkortningarna, fear of missing out. Och vi ser ju flera börser som rallar på rejält. Och en typ av sektorrotation, lite dumma pengar som har hamnat i ETF-er. Och då sker en rotation här när man ska ta sig an en betydligt starkare tillväxt än vad vi trodde för bara någon månad sedan. Så nu tävlar ju makroekonomerna med att skriva upp BNP-prognoserna, inflationsprognoser. Och det är klart att då sker det ju en rotation mot lite mer traditionella värdebolag helt enkelt. Intressant du sa det med FOMO. Jag har ju på något sätt känslan av att FOMO är nästan en starkare drivkraft idag än TINA till exempel. Och ändå pratar ju alla om TINA nu, att det är det som påverkar den här sektorrotationen. Jag vet inte om det är det eller är det liksom bara, nej men nu är det liksom corona som är på väg bort och därför ska vi köpa coronaförlorare. Du kallar det dumma pengar. Vad liksom skulle du säga, hur skulle du definiera den här sektorrotationen och kommer den pågå länge tror du? Jag tror att du är helt rätt inne på spåren där, att det handlar om att vi får en starkare tillväxt och de sektorer som varit pressade tidigare, det har varit oroligt i finans, vi har inte varit ute och handlat, många bolag har det tufft och då kommer de igång igen här. Vi ser också en ordentlig återhämtning i industrin där PMI:erna ju faktiskt avslöjar att det kommer vara en ganska bra tillväxt de kommande kvartalen här. Och det är ju mycket den typen av bolag som har gått starkt. Och tittar man rent generellt så brukar man ju säga att Sverige, Tyskland och Japan är de marknader som ska gå bäst i en konjunkturförstärkning. För att man har väldigt mycket exportbolag som andel av börsen. Då, skilt från till exempel USA som har väldigt mycket domestika bolag. Och också en betydligt större techsektor. Så här ser vi inte alls samma uppgång, om vi ser det inte på världsindex heller, för där ingår ju då USA som en stor portion, utan det är just de här lite mindre börserna och exportorienterade börserna som har gått väldigt starkt och goda meriter förstås. Jag tror inte att det har med att vi på väg bort från TINA då, there's no alternative, utan det gäller fortfarande, även om räntorna kommer upp lite grann så är det från ultralåga nivåer. Så det är inte det som är traden just nu då, utan det är starkare tillväxt. Okay. Och börserna printar all time high samtidigt som intrycket är att det är skakigt på börsen. Och det har ju att göra med att tech har gått sämre. Jag menar Nasdaq var ner 10%, 10% som mest. Hur resonerar det? Du nämnde lite grann tidigare igen om dumma pengar. Är vi liksom i den här totala liksom greed-fasen av börsen? Du nämnde FOMO. Liksom, vad ser du för scenario framför dig? Jag tycker inte att jag, om jag tittar på USA så ser jag inte den här explosiva uppgången då, utan det är på de här lite mer exportorienterade marknaderna. Vad man kanske har inte riktigt förstått, det är att techbolagen är väldigt känsliga för just förändringar i räntan. Mm. Om man tar vinstavkastningen, man vänder på PE-talet. Om man tar det för techsektorn globalt sett, globala techsektorn. Och sen så subtraherar man 10-årsräntan i USA. Kommer den kvoten där mellan vinstavkastningen minus 10-årsräntan ner på nivåer kring eller under 2,5%, då har vi fått rekyler, framförallt då i techsektorn. Och det händer den här gången också. Nu ligger det här talet under 2, den här procentskillnaden. Så att om vi tittar bara tillbaka 2 år tillbaka, varje gång vi har kommit till de här nivåerna så har marknaden upplevts som betydligt mer, ska vi säga, orolig i så mått mätt. Men det är ju inte den, det är en sån liten del av den så att säga, totala ekonomin. Så det får blir lite övertoner när man ska försöka överanalysera det där då. Men det är i alla fall den effekten som vi har sett här. Okej. Du har ju pratat mycket om momentum, aktier och momentum, investeringar tidigare. Hur skulle du definiera det? Bara som en liten påminnelse.
Ja, men det traditionella sättet att se på momentum, det är prisstyrka. Och det klassiska är att man köper aktier som printar nya 52 veckors högsta. Och det tycker jag är helt fel sätt att se på det. Jag använder momentum som en screeningmotor där jag tar fram och följer bolag. Jag tittar på vinstutveckling. De ska ha en högre vinstutveckling än börsen som helhet och gärna i sin kategori. De ska slå marknadens förväntningar och då ska analytikerna göra jobbet och höja estimaten för vinst och försäljning och gärna också målkursen. Och så poängsätter jag det här. Och sen så tittar jag på en kvantitativ del där jag tittar på prisrörelsen från 5 dagar upp till 6 månader. Har en aktie gått starkt i 6 månader så har alla fattat det. Men det är de 5 första eller kanske första månaden som är svår att se. Och då poängsätter jag det med mycket vikt i början och lite vikt i slutet på den här perioden. Och då får jag ett väldigt starkt sätt att kunna rangordna bolag på. Så att liksom, min twist på momentum är att det måste vara bra bolag i grund och botten. Och nu har jag 61 bolag i min portfölj och de är spridda på alla möjliga branscher. Så att han är ju helt agnostik vad gäller bransch till exempel eller land för den delen. Hur funkar då? Alltså den marknad vi är inne i just nu som jag upplever som det är stora rörelser, snabba rörelser i enskilda aktier, i index, i olika tillgångar där liksom momentumet går liksom upp och ner. Techaktier till exempel som har fortsatt ett väldigt starkt vinstmomentum men kanske då inte en prismomentum, medan kanske cykliska och banker har inte så här våldsamt bra vinstmomentum, men just nu så är det där liksom priserna går upp. Hur funkar den här strategin i en sån marknad? Jag antar att du inte blir då lika tematisk som många andra fonder nu, där man liksom, nu har vi bara banker, nu har vi bara tech, utan som du sa, du skjuter lite hejvilt om man får i brist på ett bättre uttryck. Ja, men absolut. Och jag tror på riskspridning först och främst. Och de techbolag som jag har plockat in i portföljen har varit mycket halvledarbolag och de har ju gått svagt de senaste veckorna här. Men samtidigt så är ju de inte speciellt dyra. De handlas ofta kring P på eller under 20 och växer kanske med 20-30% årligen. Så här får man ju väldigt attraktiva PEG-tal, PE genom tillväxttakten per aktie. Och vad jag gör för att mitigera så att säga, riskerna det är att ha väldigt små vikter i de här snabbväxarna. Sen har jag ganska mycket finans. Det är ju nästan mer än 15% av portföljen. Då, där jag har europeiska banker till exempel. Jag har även Nordea sen lite tag tillbaka. Därför att jag tycker att dess nyckeltal ser bäst ut. Och det är den här reflationstraden. Då gäller det kanske att försöka hitta de här som gynnas. Så därför har inte jag bara en sektor eller bara en bransch eller bara ett land, utan jag har en väldigt spridd portfölj. Jag handlar i 7 olika valutor till exempel. Så att det visar ju att jag har ganska mycket exponering runt omkring i världen. Så att det inte för jag upplever börsen som extremt tematisk just nu och det är många som vittnar om det. Hur mycket tar du till hänsyn till flöden? Jag menar, vi har ju sett under en tid enorma flöden in i ESG och hållbarhet som har fått upp värderingarna till i vissa fall galna nivåer. Hur mycket tar du hänsyn? För det är ju ändå en faktor som vi måste leva med i den här marknaden. Att vi måste liksom kolla var pengarna går någonstans oavsett om det är fundamentalt motiverat eller inte. Absolut. Och många miljöinvesteringar kommer bli till intet. Men sen finns det ju många bolag som har en etablerad roll på marknaden. Och vi vet att solenergi, vindenergi kommer att tilldra sig stora summor pengar från makthavare världen över. Och det är klart att har man ett litet längre perspektiv än en månad eller ett kvartal så är det svårt att trampa snett om man väljer de här dominerande bolagen. Men även där då, men lite mindre vikt. Jag tittar ju mycket på flödena. För att ta en liten analogi så till exempel mina halvledarbolag, de ställde ner 4% allihopa en dag. Det slog inte jättemycket på performance i och med att jag har små vikter i dem. Men då tänker man,
hur är det möjligt att alla ställer med just 4%? Ja, men då är det ju ETF-flöden. Då säljer de program helt enkelt. Och då skalar de av precis proportionerligt på det de äger i de här ETF-erna. Och det får man ju hålla koll på. Men samtidigt så det är ju lite FOMO. Rätt som det är så kommer folk säga att men, de är rätt bra de här bolagen i alla fall. Då. Och egentligen alla halvledarbolag har ju vittnat om en väldigt stark efterfrågan. De har slagit vinstförväntningarna i princip samtliga och fått uppvärderade vinstprognoser, försäljningsprognoser och riktkurser. Och ändå så faller aktierna tillbaka. Men verkligheten ligger ju kvar där. Det är fortfarande väldigt intressanta bolag som gynnas av de starka tematiska trender som vi ser här i världsekonomin. Och de kommer inte stanna upp för att vi får en lite bättre, så att säga, global BNP när vi kommer tillbaka till restaurangerna och vi ska ut och resa och allt det där och köpa mer kläder eller vad vi nu ska för våra sparade pengar. Så det gäller att liksom blanda och ge lite grann, för den sektorn kommer att komma tillbaka. Som jag hur tänker du kring dina cykliska innehav? Du har bland annat ABB, du har Volvo, Caterpillar. Vad ser du där? Där ser jag också bra nyckeltal först och främst. Då. Om man tar fordonssidan där, så förutom Volvo och Caterpillar så är det också Daimler med svenska Ola Källenius som vd. Och han har ju utlovat en avknoppning av lastvagnsdelen här. Så att det tycker jag är väldigt intressant. Men du har peggtal kring 1 och tittar man på Daimler specifikt så är den väldigt lågt värderad om man tittar på just vinstmultipeln peggtalet där. Du har en PEG i år då, på prognoserna i år på 0,1, stiger till 0,6 nästa år, 0,8 om 2 år. Så det här är ju väldigt, väldigt billig verkstad kan man säga, där det finns så här, optioner med den här utdelningen av lastvagnsdelen. Så att jag tycker de står och går på sina egna meriter då. Och det är klart att när tillväxten kommer igång, då ska det grävas mer i gruvan. Då måste vi ha anläggningsmaskiner från Caterpillar eller Volvo. Och då ökar efterfrågan där. Och det ser vi också. Samtidigt som när hjulen börjar snurra, då behöver vi ju lastvagnar också. Jag tror att vi kommer se uppskrivna prognoser också från Volvo och Caterpillar under det här året. Då, och framförallt då på den nordamerikanska marknaden. Om man tittar på tech-sidan, de tre S:en, Sinch, Storytel och vad missar jag för någonting? Stillfront finns med där. Samtliga aktier har mer eller mindre påverkats negativt av den här, vad som man kallar techfrossen vi har sett hända under 2021. Hur resonerar du kring de här och varför är de kvar, om man får uttrycka det på det sättet? Jag tycker att alla platsar i en långsiktig portfölj då. Tittar man på Stillfront så är det väldigt billigt nu. Det är P-tal på 20 och du har en vinsttillväxt i år då på 101%. Faller tillbaka nästa år till 18%. Man är ju ändå långt över vad börsen kan prestera. Och det här är ju superförvärvare som jag tycker har bevisat sig. Så kanske de inte kommer en rapport som marknaden vid det tillfället gillar. Då får man lite grann fundera som förvaltare. Hur mycket kan jag tänka mig att aktien ska falla? För många hade ju gått starkt också. Även Sinch då, som ju är högt värderat. Om man tittar på P-tal, är ju P-tal på 90 år då. Men samtidigt så är det ju också en explosiv vinsttillväxt. De växer vinsten med 60% årligen de kommande åren. Det är inte många andra bolag som kan stoltsera med det. Samtidigt som de gör ett fantastiskt förvärv i USA då. Och får en ny marknad att penetrera och jobba på. Så det här är ju hyperintressant. Storytel är ju en annan story. Där får man tro på långsiktigheten. Att det här med ljudböcker, det är här för att stanna. Och Storytel har ju hållit på ett tag. Så de har ju fått liksom ett varumärke. Och det är mycket så man måste jobba då. Komma innanför den här inre ramen av varumärken som du kanske tänker på först. Ja, ljudbok. Ja, just det, Storytel. Och så satsar på det konceptet. Och där kommer man ju öppna upp många, många marknader de kommande åren här. Så det är ju bara att fortsätta ösa på det. Och så drar de in pengar här också så att de har kapital för det. Och når alltid sina mål, känns det som. Storytel. Och där kan man förvänta sig bra tillväxt framöver också, känns det som. Ja, och du var inne på det avslutningsvis där med geografi.
i den här tematiska världen vi pratar om nu så är det väldigt många som säger liksom Sverige, Tyskland, du nämnde Japan. Mm. Sverige har ju liksom nästan lett den europeiska börserna sista tiden. Tror du att det kommer att bestå, att den här typen av marknaden kommer fortsätta att outperforma tekniktunga USA-index en tid till? Ja, jag tror det är ett tag till, men sen är det upp till bevis när det är dags för rapportsäsongen. Ja. Hur mycket finns det, liksom, hur mycket har de levererat de här bolagen? För att värderingarna springer ifrån och då måste man verkligen spänna bågen högt i många fall. Och tittar man på svenska börsen nu så skulle inte jag våga köpa OMX-terminen nu när det är så pass överköpt. RSI skriker ju köpt och det kan säkert fortsätta ett litet tag till, men det får väldigt dålig payoff på din risk-reward här om man går in och köper just nu. Däremot så ser USA och världsindex betydligt bättre ut utifrån ett risk-reward-perspektiv då. Även Japan ser faktiskt också väldigt så här, trendmässigt stark ut och flaggar inte för några så att säga, omedelbara omsvängningar. Så att det är Sverige och Tyskland där som jag skulle vara lite försiktig i det väldigt, väldigt korta perspektivet. Så jag tror att det blir catch-up för de andra som inte riktigt har hängt med helt enkelt. Du tycker Sverige är lite överköpt nu? Ja, det tycker jag. Absolut. Mm, absolut. Alltid lika kul att snacka med dig, Jonas. Intressant att höra dina tankar som skiljer sig lite grann från många andra tycker jag ändå jag pratar med. Sköt om det och ha en riktigt fin vecka. Tillsammans.